Det har gått åt rekordmycket vatten under värmeböljan i maj. I Stockholm så har vattenverken nu gått ut och vädjat till konsumenterna om att inte slösa med kranvattnet. Men trots det så har rekord på rekord i vattenförbrukning slagits bland annat på grund av att många fyller pooler eller vattnar trädgårdar. skriver Dagens Nyheter. Konsekvenserna har blivit att vattenredningsverken nu är överbelastade.